Vad var det du ville veta om de här kopparna? Jag ville veta hur pass dyra de var, om jag kunde låta svärmor dricka ur dem. Får hon inte dricka av dem? Ja, det är bra. Och hon kan fortsätta dricka av dem, kan jag säga. Det är nostalgi för henne, eller? Ja, är det inte lite nostalgi för dig, Maja? Jo, det är. Ja, bra. Mm. Vem har gjort dem? Stig Lindberg. Det stämmer. Mm. Och den här gjorde han till H55-utställningen i Helsingborg 1955. Den blev populär redan då och tillverkades ända fram till 1974. Oj. Ja. Men sen var det inte nog med det, för det, sen var folk fortfarande sugna på den här servisen. Mm. Så man tog upp tillverkningen 1987 igen och höll på att tillverka den då i 3 år. Och nu har man tagit upp den igen och tillverkat den. Så den är liksom, det är 3:e gången gilt, skulle jag vilja säga, för den här servisen. Mm. Du vet vad den heter? Ja, spisarib. Ja, spisarib, ja, alldeles riktigt. Och det ser vi, det är ju, ja, det är spisarib i svart och brun dekor. Vi ska titta i botten på den här. Så ser du här, lite stämplar. Där står bland annat VDN. Okay. Och den här VDN-märkningen kom på 60-talet och 70-talet. Och den här är då den senare tillverkningen. Så att den här VDN, alltså den där står VDN, då kan du diska den i diskmaskinen. Dekoren försvinner inte, men man ska vara försiktig med de tidiga, de från 55 och 60, de ska man vara försiktig att diska i maskinen. För de blir lätt, tappar fräschören helt enkelt och glasyren blir tunnare och tunnare och försvinner till sist. Jag skulle säga att går du in i en antikaffär och ska köpa den här koppen, får du betala 400-500 kronor för den. Mm. Men det är så bra porslin, för det är benporslin. Då undrar jag, är det någon skillnad i pris på den här som kommer, är då tillverkad på 80-talet, och på originalen som är från 50-60-talet? Nej, inte det kan man inte säga att det är. För det är ändå roligt att man kan diska det i diskmaskinen. Och det är, folk vill ju använda de här. Det är ju ingen service du sätter in i vitrinskåpet. Och skälet till det höga priset, om man nu tycker att det är högt, det är ju att detta är ett samlarområde. Det finns mängder med människor som samlar på Stig Lindberg och serviser från 50-60-talet. Absolut.